börjar här idag, för jag tänker att vi ska flytta henne idag. Alltså varför glömmer jag vad hon heter? Carly. Jag tror jag sagt Clary flera gånger eller sånt där. Carly. Vi ska se. Move out. Och sen så hittade jag en lägenhet som här som jag redan har fixat. I ordning till henne. Vi gör så här. Okej, vi keep och sen furnished. Så vi börjar med att vi flyttar in henne i en ny lägenhet. Och sen ska jag, vänta, jag ska flytta in den gamla. Vi ska se. Oj, vad segt det var. Där nu. Currently not in world. Move in. Och så får de trängas i hennes gamla lägenhet. Vi har väl ändå att de bor liksom i. Oj, nu tog jag ungfärdigt. Skitsamma. Så. Vi åker in till Carlys. Ja, Carly. Yes, jag hade rätt. Carlys nya lägenhet så ska jag visa er runt lite. Och så ska vi testa med att, eftersom att det är en väldigt stor lägenhet med två sovrum så ska vi testa att hon har en roommate. Och jag vill att det ska, eftersom att hon är kändis så vill hon inte att vem som helst flyttar in utan att det ska bli en av hennes vänner. Vi ska kolla på vem vi ska välja. Okej. Så jag ska visa er här. Så här har vi ingången. Ett sovrum, det är inte detta hon ska ha. Så att, men jag vill ju ändå visa runt. Här har ni vardagsrummet. Vi har köket. Så kommer man här till en hall. Här har vi det stora, eller liksom ett typ tvättrum med ett stort badkar. Här har vi Carlys badrum och sovrum. Vi ska se, claim. Ja, hon gick direkt till den. Så kommer in här. Här har hon liksom, vi ska sätta upp bilder tänkte jag. Vi ska börja med det direkt. Sätta upp bilder som hon har tagit. Vi ska se. Ska göra en liten vägg här bakom tänkte jag. På alla liksom på henne. Så att det ska vara liksom hennes fotningsvägg. Vi ska göra så här. Vi tar frame på alla. Jag ska sätta ordning där, jag lovar. Så. Vi ska se om vi har några fler. Där har vi den använt. Vi har den. Hon fått det härifrån. Okej, ja, men hon kan väl ha en mikrofon här någonstans. Vi kan väl göra något sånt här typ. Så. Vi ska även sätta upp. Här kan vi göra en mindre. Jag tänker där hon har liksom. Sparades de i hennes household inventory här? Oj. Nej. Nu förstår jag varför den andra blev omöblerad eftersom att jag råkade att hon tog med sig alla möbler. Det var inte riktigt meningen. Okej, så nu kommer hon ha lite väl mycket pengar kan jag känna. Ah, shit. Vill man kanske ha någon hyllplan här? När man ändå liksom bara tittar på det. Okej, så kanske vi gör. Och det kanske man skulle ha foton liksom mer här. Vi flyttar över dem dit. Okej, varför kan jag inte sälja dem?
Jag såg något jag ville ha. Där. Dom. Skulle kunna. Nej, vi skiter i tvn. Skiter i den. Vi sätter en lampa där. Sätter den. Alltså nu hittar jag massa grejer jag vill ha. Jag bara, den här vill jag ha. Nej. Okej, så att där kommer hennes bilder hur som helst som vi ska använda. Nej, jag vill inte ha med den. Jag trodde jag slapp den där jäkla gravstenen. Har hon något med ljud? Nej, vi kan sätta in den här då. Så. Har hon någon, ska hon ha någon stol här inne kanske? Typ den. Jag vet inte varför jag inte kan sälja de här. Skitsamma, de får bli kvar då. Vi fixar lite. Tavelvägg. Fixa så. Inte alls så där ego. Men så ska det vara. Och jag hade behövt en till. Jag hade velat ha en. Det får se ut så länge. Så. Så här som sagt ser hennes rum ut. Extra rum liksom. Där hon. Man kan säga att det är hennes enkla kontor. Hon skulle egentligen ha kanske en dator. Ska vi sätta dit ett skrivbord? Alltså nu har hon 41 000, shit. Skulle man inte typ kanske ha någonting sådär? Så tar vi en extra stol dit. Vi har något så här och sen så kan hon ha en dator. Ska man ändra typ så? Vi ändrar färger på de här. Gul. Ta blå. Kan vi ha något mer på de här? Har det varit rätt bra, känner jag. Vi kan sätta lite böcker. Igen, nej. Varför skulle hon ha en kudde där? Det var rätt ologiskt. Vi ska se. Den här skulle hon egentligen ha vid när hon så sjunger. Alltså att hon följer typ noter. Typ så. Den skulle vi ha något bord under kanske. Nu jag bara så, jag har möblerat den sen bara, men jag ska ju så här bara. Det är så typiskt mig. Har vi någon som vit som passar? Vi tar inget under. Se om vi har någon mer blomma som kan vara där kanske. Typ så. Ska hon kanske ha någon matta? Jag tänker kanske om någon rund matta kanske.
Ja, den var lite liten. Vad finns det för något roligt här då? Vad är det här på? Nej. Okej, vi tittar på de här då. De var lite väl ljus. Dun. Och den här är också jättestora, va? Skulle kunna ha den typ sådär och sen så kanske vi ska ändra färg. Typ så. Och sen så får vi flytta på den här. Jag tänker att den kan liksom vara så. Sådär. Och sen just det, vi skulle fixa ordning den här. Vi sätter in den här. Hon har inte jättemycket bilder av de här än. Men jag tänker att det kan hon fixa. Det liksom, hon kommer ta fler bilder sen. Det här är liksom bara just nu. Så. Okej. Så nu har ni sett lägenheten. Som sagt, det är en väldigt stor lägenhet mot vad hon hade innan. Men ja, jag tänker ändå liksom att hon har ju börjat bli känd så att ska vi kanske sätta upp någon här? Sorry, jag kom i sidospår igen. Jag tänker att hon kanske skulle ha en den typ där. Sätta upp de här kanske. Kan liksom göra så här. Att vi sätter upp några fler. Sådär. Sen tar vi frame. För det behöver liksom inte bara vara massa hon och andra utan att vi kan faktiskt mixtra lite så här kan jag känna. Vi gör så. Alltså jag vet inte vad jag ska ha för liksom form på det hela utan att jag fixar, nu är det lite snett. Men jag kommer bygga på. Så att sådär. Känns helt okej. Det är rätt ovant att jag brukar alltid ha liksom så att jag inte fuskar med pengarna på mina mina saves, mina legacy. Herregud, mina saves som jag spelar på när jag börjar spela familj brukar inte ha att jag fuskar med pengar eller så. Utan att de får bygga upp allt sånt där. Och då hinner man inte få pengar liksom att nu har hon 38 000 för att hon råkar få med sig alla möbler för att jag fuskade, använde free real estate. Så ja. Men jag tänker så här att, vad gör hon för något? Dricker hon te eller dricker hon kaffe? Har ju både och. Nej. Okej, men vi ska testa. Men varför har du... Okej, hon fick pengar. Vi ska bara se. Jag tror hon fick något sådär. Fick hon inget jobbgrej? Vi ska se. Vi ska byta kläder. Ta dem. Vi ska se, du ska gå in på din toa. Okej, så att vi ska fixa att hon får en roommate. Vi ska se. Vart gör vi där då? Där! Roommate. Okej. Jag har aldrig gjort detta, jag har aldrig ens testat det. Så jag hoppas att det fungerar nu när hon har flyttat hit. För hennes pengar kommer försvinna annars. Vi ska se hur det blir här. Okej. Vi ska se. Är det inga av hennes vänner hon kan välja? Varför kan hon inte välja? Är det här bara folk som inte har någonstans att bo? Okej, men vänta, vi testar så här. Manage world. Och sen så gör vi att vi flyttar ut den hon ska bo med. Jag vet inte vem som hon är bäst vän med. Är det, vad heter hon? Callie. Tänker jag att hon... Jag trodde man kunde även om de redan hade någonstans att bo. Vi kollar här.
Vi ska se. Vem är det? Sascha kanske? Nej, Kalle. Okej, vi tar Sascha. Vi gör såhär, vikt. Okej. Så. Vi testar att gå tillbaka till Carly. Sen moddet, om du inte har sett detta innan så ska du tydligen göra liksom att du får. Om ni spelar Sims 3 så hade man liksom roommate-alternativ. Att du styrde inte det Sim, men den är inte i hushållet, men den bor där med dig. Och sen kan du även be den till exempel, kan du städa, kan du göra det här? Och den betalar även hyra. Och som sagt, jag har inte testat det, men vänta, vi ska se nu då. Vi testar igen. Så. Det borde vara därför att hon inte syntes. Det borde, för jag vet att när jag tittar på en video och en annan gjorde det så fanns vännerna med. Där, så, Sasha. Okej, vi gör att Sasha flyttar in. Okej, vad står det där? Your roommate will arrive soon. Make sure to sign a bed and if need a room to roommate. Okej, kan man välja liksom att det här är hennes rum? Okej, lock door for. Nej, jag har inte tid att prata med dig just nu. Okej, där är Sasha. Assigned to bed to roommate, Sasha. Ska se. Så. Kan man inte göra hela. För jag vill ju inte att hon går in. Vart tog hon vägen? Gick hon? Fick hon någonting från det? Nej. Vi ska se, kan man välja någonting med roommate någonstans? Jaha, kanske man kan göra det typ här. Call roommate home. Okej. Okay. Hon var inte samma. Hon drog. Vi kallar hem henne. Då ska vi bara se vad liksom alternativen är. Jag kan inte liksom prata med henne. Okej, så. Nu kanske. Aha, det kanske bara buggar. Nej. Jo. Nu, okej. Roommate, can I go repair the broken item? Bla bla, your cleaning duty. Okej, och man kan även liksom säga gå och duscha, gå och sov. Jag tänker att vi. Det är det här jag menar, jag vill. Okej, jag kommer låsa för henne, för jag vill inte att hon går in i hennes rum. Så länge inte jag lock door for. Kan man inte säga en viss person? Everyone but employees. Nej. Varför kan jag inte. Jag vill liksom. Okej, vi testar så här everyone but employees. Se om jag kan. Om inte ens Carly kan gå in. Då vi testar. Nej, okej. Okay. Hon kan inte heller gå in. Vad står det nu? Lock door for. Nej. Okej, okay. Vi. Okej, okay, Carly. Så. Nu ska hon kunna gå in då. Kan du gå in i ditt rum? Där. Så. Okej, okay, bra. Vi ska se vem vi mer kan. Okej, okay, så. Ja, men det blir bra. Sådär. Så då har vi ändå att de bor tillsammans. Jag tänker, ska de kanske. Umgås lite. Nej, vi vill inte prata med grannar. Vi ska se. Vi tar.
Actions add to group. Jag tänker liksom att de... Jag kan ju inte det. Att, både, att de ska liksom grab drink. Då du inte hittar... Varför kom det upp att hon inte hittade en dricka liksom? Nu. Oj, undrar om hon är singel förresten. Eller hur? Tänk om hon är typ gift och har barn och sen så bara flyttar jag henne. Jag kommer inte ihåg. Nej, hon bodde själva. Jag tittade ju nyss. Okej. Okay. Ah, nej. Okej, okay, hon är singel. Köpa en fisk dit. Vi ska fylla på där. Vi ska se där. Så. Okej, okay, vi ser här. Promote digital book. Okej. Okay. Det är kul, hon börjar få så andra grejer ändå. Vi ska se. Åh, oh, vad är det här? Ja! Hire an assistant. Vi ska se vad det är. Jag vet inte vad det är. Oj, vad hon är liksom typ halvt ovän med. Vem vill vi ska vara hennes assistent? Inte Sasha då. Annie Stoner. Okej. Okay. Vi tar Annie Stoner som hennes assistent. Jag vet inte vart hon... Aha, nu kom hon hit. Okej, jag vet inte riktigt vad det innebär att hon kan göra. Men vi ska se. Kan du presentera dig för din assistent? Ah, där! Assistent! Åh, oh, vad kul! Stay here and clean. Drinks. Alltså, så hon kan hämta grejer. Makeup. And service dismiss. Vi ber henne följa oss på Instagram. Jag tänkte liksom att det var dags att hon ändå skulle liksom ha någon som jobbar för henne. Så då liksom, varför inte Annie liksom? Vi lär känna Annie lite. Vi ska se så här om vi, hur det ser ut om vi frågar hennes karriär. Om det, vad det säger att hon är liksom hennes assistent eller vad. Vadå inte vill följa på Instagram? Du är min assistent. Du ska följa mig på Instagram. Det är väldigt självklart. Vi tar en selfie med henne. Jag tänker liksom som sagt att det är ju rätt bra om de blir vänner så att det är liksom ändå bra. Jag tänker om jag dismissar så måste jag välja en ny varje gång. Eller om det blir liksom... Alltså jag borde väl alltid kunna välja henne kanske. Ja, vad står det där? Okej. Okay. Hon är stayed at home mom. Nej, men du är min assistent. Men absolut. Det kan vara liksom... Säg att det här är liksom lite som en intervju. Liksom. Okej, okay, har du jobbat innan? Vi ska se okej, vi ser. Jag vill bara kolla vad man kan liksom orders dressing heaven. Okej, vi ber henne liksom, vi ska se om det är att hon tar mitt foto eller att hon tar på sig själv. De tar en selfie. Vad ska se nu då? Jag tänker, hon behöver inte vara med hela tiden, men till exempel säga att de ska ha business meeting eller liksom att de ska gå. Jag tänker att vi ska pröva mer. Jag tänker bara att först sitter de och, liksom och pratar och går igenom lite. Okej.
Okej, det verkar som de redan, nu har de blivit vänner. Jag tänker om vi kanske skulle åka någonstans och vi tar med vår assistent Annie Travel. Inte där, vi tar med Annie. Okej, Annie vill följa med. Jag tänker om vi kanske skulle ha sånt där event för fans och paparazzi, men jag vill inte ha det i huset igen. Jag tänker att vi kanske... ska vi ta upp... Vi tar det i någon park eller någonting. Vi går till Newcrest. Har vi någon park här? Lekpark, hundpark. Nej, vi kollar någon annanstans då. Vi kollar Willow Creek. Garden of Love kanske? Eller vad är det här? All Seasons Park. Det är också en lekpark tror jag. Vi ska se. Fotostudio. Vi skulle kunna ta det i fotostudion. Ja, vi går och åker dit och kollar. Okej, okay. Så vi är framme på fotostudion. Ska hon kanske liksom ta några... ska vi se. Kan inte hon sätta eller ta en bild på sig själv? Okej, okay. Hon kan inte det. Ja, det var ju tråkigt. Jag tänkte att hon kunde fota. Men skitsamma. Vi kan gå hit. Go here together. Sådär. Vi ska se att hon, att vi sätter igång en sånt här start. Vänta, promote song kan vi göra först och främst. Så hon tjänar lite pengar. Och sen starta meet and greet event. Vi kan prata lite med Ernie så länge. Oscar Batey. Okej, okay. Nu kommer de säkert komma. Ska vi se, kan vi be henne någonting sådär? Hon kanske vill ha något att dricka. Kan jag få grönt te, tack? Jag är precis som jag är, Carly. Okej, vi ska se vad... Okej, vi gör så här. Vi tar paparazzi. Give an interview. Okej, så hon fick... Ah, oh, nice! Hon fick direkt. Vi ser fan, vi ger design, autograph. Ja, du behöver inte prata med henne just nu. Det är din assistent liksom. Vi svarar på paparazzis frågor. Okej, så hon fick pengar för att hon gjorde intervjun. Vi ska ge fan en hugg. Det känns som det är fler än en gång, men jag vet inte om jag kanske bara inbillar mig. Sign autograph. Take a selfie. Vi vill bara ta en bild här så man har något. Alltså det här håret är inte så fint.
Vi ska se om vi kanske skulle ge be Annie. Vi ropar hit henne igen. Jag tror hon sticker från oss. Vi gör det sen. Okej, där har vi Annie. Vi ska be Annie om något annat. Okej, vi signar lite mer autografer. Där var paparazzi. Där är ett fan. Ja, det går vissa. Där har vi ett fan. Sign autograph. Vi ska strike pose. Jag gillar liksom hela. Nu har hon ändå liksom fyllt det här. Jag tänker att vi avslutar den tidigare. Så. Okej. Okay. Ah, så hon tjänar 5 000 pesan där. Jag ska jämt göra sådana nu. Så. Jag tänker att vi har Annie. Vart har vi Annie någonstans? Eller i drog hon nu? Det verkar som det. Vad ska vi ta på? Ska vi kanske dra ut en sväng med... Hon har inte träffat Trenton på ett tag. Vi kanske liksom går ut och tittar på någonting med honom. Hon har ju fokuserat mycket på sitt liksom jobb. Men jag tänker att det kanske är dags att de får liksom gå och hitta på någonting. Vad ska vi hitta på? Har vi något roligt här? Det känns som att de alltid går ut och äter, så att jag tänker att vi hittar på något annat än det. Art Center. Varför bor de där? Var det här och är det den? Jag fattar ingenting. Bor de på det här stället? Är det inte en park? Det ser ut som det. Inte ett café. Ska de kanske gå och simma? Ska de kanske gå till spa? Ah, de åker på spa. Då ska vi se här. Alltså hon får gåvor. vi ska se. Change into raw. Yogainstruktör. Okej. Okay. Jag ska att jag läser allt högt liksom. Det är himla mycket fortare med relationer. Allting. Eftersom hon blir vän med sina fans och sånt där. Okej. Okay. Hej hej. Vad trevligt att vi vill ha det. Nej. Okej, okay, det är ett fan. Ursäkta, men vi... lite privat, tack. De vill kanske liksom umgås själva. Okej. Okay. Han ville inte att han skulle stå och glo. Okej. Okay. On the spot in... In sauna. Jag vet inte vad det är. Sanja. Sauna. Vi ska se. Jag ska först om de gör det. De sitter och hånglar lite i bastun. Ah, nej men vi hoa lite också. Jaha, det är här inne. Kan du kanske ska gå ut?
Ska de inte göra det nu längre? Okej, om vi gör... Nej, de blir... Varför tappar de sådär vänskap? Okej. Där, alltså... Varför kan jag inte sälja de här? Jag blir galen på det där. Ja, men jag tänker att jag avslutar den här delen här. Så får vi se vad vi hittar på nästa gång. Om vi vill se gör ha lite inflytelse, det kanske är dags. Jag vet inte, vi får se. Bara hitta på. Men ni får ha det så bra. Hej då!